Fredagsfräckisen. Ja, och den här fräckisen kan nog vara nu. Alla blondiner, ja, det här är ingenting som är som är riktigt, som jag menar något elakt med, utan det här är någonting som jag har läst från humorbrevet. Vad är det för skillnad mellan en blondin med PMS och en uppretad kamphund? Smink. Ja, fast i och för sig. Nu ska vi dra fräckis nummer två. Ett par har gift sig och ligger i sängen i bröllopssviten. Frun säger genast: "Var försiktig, jag är oskuld." "Hur kan detta vara möjligt?" utbrister maken förvånat. "Du har ju varit gift 3 gånger tidigare." "Min första man var gynekolog och allt han ville göra var att titta på den. Min andra var psykiatriker och allt han ville göra var att prata om den. Min tredje man var frimärkssamlare. Och allt han ville göra var att, ja, herregud vad jag saknar honom." Så ja, den har ni säkert hört flera gånger. Då ska vi se. Birgitta och Joakim hade äntligen bestämt sig. Nu skulle de gifta sig. Men nu ville ödet annorlunda och de körde av vägen. Och när de var på väg hemåt en dag, det bar sig inte bättre än att de hamnade utanför pärleporten och stod inför Sankte Per. De förklarade situationen för honom att de skulle gifta sig. "Finns det någon möjlighet att gifta sig i himlen?" undrar de. "Jaha, ni", sa Sankte Per, "det vet jag faktiskt inte. Det har aldrig varit aktuellt förr. Men jag ska kolla upp saken." Och sen han sagt åt dem att vänta, öppnade han porten och gick in. Det blev kväll, det blev natt och morgon, men ingen Sankte Per. Men Birgitta och Joakim hade ju inte bråttom. "Nu har det väntat i 2 veckor", sa Birgitta. "Joakim, jag har tänkt på en sak. Vad händer om det inte funkar?" "Vi får fråga Sankte Per om han kommer tillbaka." Efter ytterligare en vecka öppnades porten och Sankte Per kom ut. "Nu har jag kollat om ni kan gifta er i himlen och det ska gå bra." "Vad bra", utbrast Joakim. "Men vi har en fråga till. Om vi nu inte trivs ihop", fortsatte Birgitta, "har vi i så fall någon möjlighet att ta ut skilsmässa?" Sankte Per kastade ner sin loggbok på marken och sa en del ord som man inte tror att han kan säga. "Oj då, vad tar det åt dig?" undrar Joakim. "Alltså, det tog mig 3 veckor att hitta en präst. Hur lång tid tror ni att det skulle ta mig att hitta en advokat?" "Ja du, det kan man nog undra." Nej, jag får nog avsluta det nu. Så ha en bra fredag. Hej!